Allihopa! Eller hola, som man brukar säga nu för tiden. Jag måste förklara mig lite grann här varför jag inte har... Oj, nu blev det just van. Varför jag inte har bloggat någonting i helgen. Wait for it. Here it comes. Jag har varit sjuk i helgen, så jag har faktiskt inte kunnat blogga någonting. Eller en videolägg eller någonting, för jag har verkligen inte haft någon ork. Jag blev sjuk efter att ha snöbadat med Emma och Elsa i fredags kväll. Det var så kul och det var jätteroligt. Idag har det varit en helt okej måndag, om man säger så. Fick en ny tjej i klassen. Toppen god, ja härlig. Annars en helt vanlig måndag. Därför tänkte jag då ha... Jag har liksom inget mer att prata om egentligen. Men... jag vet jättemycket... Men det smakar blod i min mun, jag vet inte varför. Jättemånga frågor på Kik. Så jag tänkte väl ha lite sån här... svar. Okej. Har väl den första frågan här då. Jag undrar om du skulle kunna visa ditt sminkbord eller smink. För jag och min kompis älskar dina videos och vi skulle jättegärna vilja se det. Tack så mycket för att börja med att säga. Det är jättegulligt när folk skriver så. Och ja, jag kan visa mitt smink och sminkbord. Of course I can. När skulle du ha en giveaway? Jag hade tänkt att ha den, göra den typ i helgen eller handlägga det igår. Eftersom jag var sjuk hade jag inte tillgång till att gå ut, eller vad man säger. Kan du göra en What's in my iPhone? Jag har faktiskt gjort den. Jag har gjort en sån video, men... jag orkar inte lägga upp den tydligen. Var köpte du din bumper, alltså mitt mobilskal? Det där blåa som jag har runt om. Köpte jag på Tradera. Favoritlåt? Jag har väl inga riktigt favoritlåt om man säger så. Jag gillar att lyssna på alla olika slags. Favoritmat? Det är nog en gryta som vi kallar Olles gryta. Favoritfärg? Jag gillar alla färger. Favoritgodis? Allt förutom surt och mörk choklad. Bästa minne. Jag har så många goda minnen i mitt liv. Bästa vän. Jag har för många för att räkna upp. Bästa du har varit med om. Ett födde såklart. Om du vann 1 miljon, vad skulle du göra för pengarna? Jag skulle då... Jag menar, jag skulle nog skänka bort... Jag har den där gröna pricken i mitt öga just nu. Jag skulle då skänka bort en del av pengarna. Och de andra, jag vet inte. Köpa lite det jag ville. Kan du göra en What's in my iPhone? Yes, I can. Din bästa sminkprodukt. Jag vet inte, min foundation eller BB cream, I don't know. Mascara kanske. Ditt favoritplagg. Jag har inget såhär direkt favoritplagg, utan jag gillar alla mina kläder. Mystiskt med familj... Mystik... Mystisk med familjen eller festa med kompisar? Ha? Jag fattar inte frågan. Svara gärna ett videolägg. Varsågod. Jaha, myskväll med familjen eller festa med kompisar. Då väljer jag nog mysa med familjen. Jag har inte sån här partyprisset, vet du. Vad heter du på Instagram? Jag heter då emzzis. Follow me there if you want to. Annars, ja, skit i det. Oj, herre min Jesus har frågor. Jag kommer då inte svara på alla de här, för annars kommer videon bli aslång. Och om de blir lång, I'm sorry. Har du varit på Gröna Lund? Ja. Har du varit på Liseberg? Ja. Har du varit på Kneippbyn? What the fuck? Dina vänner under 2012, har en nära som har dött? Nej, inte vad jag vet.
Har en vän som sökt tröst hos dig? Ja. Har du sökt tröst hos en vän? Ja. Har du sovit hos en vän? Ja. Har du varit kär i en vän? Jag vet inte. Det beror på vad man menar som vän då. Oh my god. Oh, jag trodde det var en fluga eller så var det en fågel utanför, vart livrädd. Har du mer än fått mer än fem nya vänner under året? Ja, jag började en ny skola, så ja. När har du gråtit som mest? När har du som mest gråtit under 2012? Jag vet inte, nu ska jag veta det. Kommer jag inte ihåg alla gånger jag gråtit. Bara, skriva, idag grät jag. Skrattat som mest under 2012. Det är samma sak där, jag skrev inte ner. Nu skrattade jag åt ett skämt som Emmy drog. Nej, jag vet inte. Jag skrattar hela tiden. Vad roligt. Du heter Emily. Hur gammal är du? 14. Eller fyller du 13 januari? Tycker du om någon just nu? Som vän? Ja, annars nej. Jag samlar på skräp, det är vad jag gör. Inte medvetet, utan ja, jag kan bara hitta saker som ligger en massa godispapper överallt. Men jag sparar på, jag vet inte varför. Eller röda äpplen. Röda. Vem ringer du när du är ledsen? Ingen smsar. Vilken tid gick du upp idag? 26 ringde min klocka, så jag gick upp cirka 5:05. Har du sovit ensam i natt? Nej, min syrra sov hos mig. Fråga mig inte varför, för jag vet inte heller. Har du strumpor på dig just nu? Nej, jag har strumpbyxor för det är så kallt ute. Så logiskt sett är det ju strumpor, fast strumpbyxor. Något sånt. Laga mat. Nej, gillar du dansa? Ja, nej. Hur viger du? Inte vig alls. Ska du testa? Ska du gå ner i split här då? Jag kan inte gå ner. Ska du gå ner i brygga va? Freestyle! Woo! Herregud, vad på med? Skärpning. Vad var det senaste du sa? Sa. Saknar du någon nu? Ja. Ja. I alla fall. Mm. Nu har jag varit världens sockerkick. Jag har varit världens största kladdkakebit. Så ja. Alltså ibland förstår jag inte vad som är fel med mig. Fel på mig. Fel på mig. Ja, men i alla fall, ni får jättebra och så hörs vi nästa videolägg eller på bloggen eller vad ni än ses. Glöm inte att kolla in min blogg förresten, ni som bara kollar på min YouTube, för där händer det saker. Nej, det gör inte. Men i alla fall. Så sluta klaga på att det inte, eller sluta klaga. Bara så ni vet så kommer det en giveaway snart och jag ska fixa priser, så håll ut. Wait for it, you know. Legendary! Hejdå!